Två bröder misstänks ha kört ihjäl sin mamma på Hisingen i Göteborg enligt uppgifter till Aftonbladet. Polisen blev de påkörda med avsikt och två personer har gripits misstänkta för mord. Och... alla som kommer i våran väg får äta upp det som Lulla och Nadja gjorde nyss. Inte Lucky. Så tog mamma i sista sekunden och puttas an och fick hela smällen på sig. Och rädda man. Det ska mannen vara glad för. De låg livlösa på gatan efter att jag var klar med dem. Så är det. Roma söner. I Roma sa ginem hej pirde man och får och tåra askeras. Träffen dämdes på fri. Och rädda han. Och rädda hans liv. Bla om i sitt egna. Det var min mamma. Vid klockan 16.45 den 30 juli 2022 promenerar en man och en kvinna längs Långströmsgatan på Hisingen i Göteborg. Plötsligt kör en silverfärgad Mercedes upp på gångbanan och börjar accelerera rakt mot dem. Mannen och kvinnan rammas av bilen. Kvinnan flyger genom luften och landar 40 meter från kollisionsplatsen och avlider. Mannen överlever men blir svårt skadad. I bilen sitter kvinnans två söner, 17 och 22 år gamla. Sönerna grips senare på kvällen och åtalas för mord på sin egna mamma och mordförsök på hennes nya pojkvän. 38-åriga femmarsmamma Nadja Blom och hennes nya 42-åriga pojkvän som kommer benämnas med namnet Lollo i videon träffades första gången när de var tonåringar i Rinkeby i början av 90-talet. Nadja gifte sig i ung ålder, endast 15 år gammal, enligt romska sedvänjor, med en man som kallas Roma. Året därpå fick de sin förstfödde son, Garcia. 5 år senare föds den andra sonen, som kommer benämnas med namnet Shaggy i videon. I början av året 2022 stöter Lollo och Nadja på varandra på den öppna anstalten i Vänersborg. Det blev ett kärt återseende. Anledningen till att Lollo befinner sig där är för att avtjäna 39 dagar långt fängelsestraff. Nadja är på besök för att träffa sin man som avtjänar ett fängelsestraff för bedrägeri. Enligt romska traditioner är Rom och Nadja fortfarande gifta, men enligt Nadja själv är äktenskapet avslutat. Lollo har alltid haft ett gott öga till Nadja, men på grund av alla omständigheter har deras möjlighet att inleda någonting alltid varit undantryckt. Nadja påkallar alltid övervakade besök när de besöker Roma på anstalten. Något Lollo uppmärksammar och blir konfundersam över. Lollo misstänker att Nadjas äktenskap är destruktivt och på väg att avslutas. Intentionen stämmer. Nadja vill nämligen skilja sig då hon och Roma levt separerade en längre period. Efter att Lollo släpps ut i frihet stöter han på Nadja på ett café i Göteborg. Nadja är där för att göra bilaffär med en man. En gnista tänds mellan Lollo och Nadja. Hon ber om Lollos nummer och skojar om att de kanske kan göra affär ihop någon gång. Det är stormigt i Nadjas liv under denna period. Under tiden hennes make avtjänar sitt fängelsestraff börjar rykten gå i de romska kretsarna att Nadja varit otrogen. I livesändningar på Facebook börjar glåpord och hot strömma in. Anklagelser från Nadjas svärfar om att hon har begått äktenskapsbrott börjar spridas. Ett hotfullt drev riktat mot Nadja tar fart. Hon skickar ett sms till Lollo om att hon vill ses. Nadja och Lollo inleder därefter en relation i början av sommaren 2022 och blir därefter ett par i hemlighet. Den 5 juli, strax efter klockan 21.15, livesänder Nadja på Facebook. Hon berättar att hennes äktenskap är avslutat med Roma och ber släkt och vänner att lämna henne i fred och låta henne leva sitt egna liv. Nadja har en bibel framför sig som hon lägger händerna på och läser högt ur. Detta gör hon för att visa att hon inte ljuger.
Nadja berättar bland annat om den fysiska och psykiska misshandeln maken och hennes svärfar utsatt henne för. I livesändningen anklagas Nadja bland annat för att ha varit otrogen mot Roma. Och i kommentarsfältet strömmar hot och hatiska kommentarer in från familj, släkt och vänner. Knappt en timme senare livesänder Nadja återigen på Facebook. Hon står i trapphuset och berättar att hon hade träffat Lolo på stan, men dementerar alla rykten om att det är ett par. Plötsligt syns Lolo i bakgrunden när han håller en kniv i handen och Nadja riktar snabbt bort kameran från honom. Det är efter denna livesändning som relationen blir avslöjad och hotbilden mot Nadja och Lolo börjar eskalera. Den 6 juli gör Shaggy flera försök att få tag på Lolo. Han skickar bland annat dödshot på Facebook, något han kommer att åtalas för, med texten: "Svara din orunge. Kommer sätta ett skott i din panna. Mina folk har sett dig i Mölndal. De kommer mörda dig nu." Du skriver också: "Svara din orunge. Kommer att sätta ett skott i din panna." Ja, men det var något som jag bara sa för att jag var orolig för mamma. Mm. När man är orolig för mamma eller familj, man säger vad som helst för att veta vad som har hänt. Mm. Och då skriver du: "Mina folk har sett er i Mölndal. Mitt folk kommer att mörda dig." Är det du som skrivit det? Absolut, det var jag. Mm. Varför har du skrivit så? Alltså, jag ville skrämma jävlas man lite. För jag hade hittat min iPhone på mammas telefon. Mm. Och då var det klart och tydligt att de var tillsammans, förhållande. Mm. Och då hade jag hittat min iPhone på mammas telefon. Och jag visste exakt vad hon var och grejer. Jag ville bara jävlas med Lolo, skrämma han lite. Mm. Och då var ingen folk som hade sett han i Mölndal. Det var att jag hade hittat min iPhone. Mm. Jag ville bara att han skulle skita på sig lite. Men varför ville du skrämma honom? Jävlas. Varför? För att han blev tillsammans med mamma. Jag var ledsen, besviken. Mm. Jag var arg på Lolo, men inte på mamma. Mm. Den 8 juli gör Nadja återigen en live där hon förklarar att hon har lämnat sönernas pappa och inte sina söner. Shaggy, det kan vara Andres Amorokhav. Shaggy, du Amorokhavsan. Chimuklem tut Shaggy, på trajo chimuklem tut Shaggy. Acharav tu ke te mangiste mudares ma hatis ma keres. Te tu giniste mi muklem tut Shaggy, na Shaggy. Chi dades muklem Shaggy. Och jag är inte den första Shaggy, jag är inte den sista, men tu chimuklem Shaggy. Chi peyava chi pralen, garu chi keden. Chi muklem tumen Shaggy. Men många bara förlåt att han måste skäva i sockerdem. Ländar sig. Hot och hat mot Nadja strömmar in från släkt, vänner och andra romer. Bland annat kommenterade den yngre sonen Shaggy att Nadja är en n***a. Något han sedermera i förhör menar att han kände sig tvungen till att skriva för att han inte skulle få hela släkten emot sig och bli utesluten inom den romska gemenskapen. Och de här kommentarerna, din äckliga kan komma där, du är också då huvud. Är det du som har skrivit? Ja. Vem skrev de till? Ja. Vem var riktat mot de här? Till mamma tror jag. Mm. Men det jag skrev, det var inget jag menade. Mm. Det var för att visa att det allihopa, typ att jag bryr mig, typ. Eller vad man ska säga. Mm. Fast det var inget jag menade. Mm. Vad bryr du dig om? Vad var det som du ville visa? Att jag bryr mig om, alltså, så inte jag ska skämma ut mig. För det var skämmigt för mig att det kom ut deras relation. Du ville visa att du bryr dig och att det var skämmigt för dig? Ja. Men vad är det som du försöker visa att du bryr dig om? Bara för att jag säger typ till att jag inte tycker det är okej.
Mm. Du tar avstånd från den relationen. Precis, annars kommer jag också bli marimé eller vad det heter. Mm. Hur säger man det på svenska? Jag tror att vi har använt uteslutande. Ja, precis. Mm. Hur tror du att Nadia uppfattade det? Mamma visste att det var inget jag menade. Hon visste själv att det var bara något som jag sa. Mm. Mamma visste att hennes söner älskar vår mamma. Mm. Spelar ingen roll vad hon har gjort för fel. Fortfarande är mamma. Man har bara en mamma. En pappa kan komma och gå, men det är fortfarande en mamma man har. Under tiden som hotbilden är som starkast mot Lollo och Nadja håller Tjej i kontakt med sin mamma i smyg. Och i förhör förklarar han att han inte hade någonting emot henne utan endast var besviken på det val hon hade gjort. Han menar att det var Lollo han ville skada, inte sin mamma. Okej. Varför tror hon att hon upplever att du vill slå henne? Det vet jag inte faktiskt. Det vet jag inte. Hon vet själv. Jag hade aldrig kunnat röra mamma. Absolut inte. Ville du slå henne? Absolut. Hade du sagt till henne? Att du ville slå henne? Nej, jag sa till henne. Hon sa till mig, hatar du mamma? Jag sa nej, det gör jag inte. Mm. Jag bara besviker mig. Och då sa hon, vill du slå mig? Så absolut inte. Att du är min mamma. Mm-hmm. Jag kommer aldrig röra dig så länge du finns på jorden, så länge jag finns på jorden. Men däremot så vill jag slå Lollo. Det söter henne. Flera gånger. Ja. Och i samband med den livesändningen så skriver du, jag k***ar din mun, du är en bra. Mm. Varför skriver du så? Det är alltså, hur ska jag säga, som sagt, jag är inte bra på mitt språk. Och jag säger mycket grova saker när jag pratar på mitt språk. Men det var inget jag menade. Mm. Och det är något liknande som du också skriver om Lollo, Lollo, jag k***ar din mun. Mm. Vad är syftet med det, att du skriver på det sättet? Det är att, alltså, det, som jag har sagt, kuravchumui, det betyder jag k***ar din mun, när jag översätter det på svenska. Det är samma sak att säga på engelska, typ Kim, det betyder inte k***la han, det betyder skita honom. Mm. Det är samma sak. Mm. Om ni förstår vad jag säger, menar. Okej. Okay. Hur var din relation med Nadja efter allt detta? Den här livesändningen den 5:e och sen den 8:e och du skriver på det sättet. Hur blir relationen mellan er? Det är bra. Ändå bra? Ja, ja. Mm. Självklart. Det är min mamma. Mm. För de andra så visar att jag skiter henne, jag bryr mig inte, men innerst inne så brydde mig om min mamma. Jag kommer alltid göra det. Mm-hmm. Och mamma visste det. Jag pratade med henne, samtal, jag skojade med henne. Mm. Jag var bara besviken att hon kunde ha sagt till mig. Mm. Jag, alltså, inte jag skulle slippa gå runt som en idiot. Menar du att även under den tiden livesändningarna sker och du kommenterar dem så har du en bra relation med din mamma? Visst, alltså, jag var besviken som sagt. Jag var inte arg, absolut inte. Mm. Jag sa fylla ord som jag ångrar. Mm. Det gör jag. Mm. Och sen så sa jag till mamma, så länge du mår bra så mår jag bra. Mm. Då, ja. Mm-hmm. Jag sa förlåt, jag hann göra det. Det gjorde du. Mm. Den aktuella dagen, på eftermiddagen den 30 juli, kör Garcia och Tjäge bil till Hisingen. Vid klockan 15:00 syns Garcia gå in på Coop Gammelstaden för att handla. De kör sedan vidare för att tanka på en bensinstation. Under tiden försöker Tjäge få tag på Lollo och ringer honom ett flertal gånger. Utan svar. Klockan 16:11 syns Nadja på balkongen till sin lägenhet på Långströmsgatan. Det är Tjäge som filmar och sitter på passagerarsidan i bilen. Kläderna föraren har på sig är samma som Garcia syns bär både på Coop och vid bensinstationen. Vilket talar starkt för att det är Garcia som är förare. Garcia ropar åt Nadja att hon ska öppna dörren och att han vill ha sina kläder och andra tillhörigheter. Innan de åker iväg uttrycker Garcia ett hot riktat mot Nadja och Lollo som lyder: ni åker bort nu, annars tänder jag eld på huset i natt när ni sover. Och på den videon så hör vi att du är arg, eller du låter väldigt arg i alla fall. Exakt. Var du det? Jag är sån, alltså, när jag är ledsen eller någonting så uttrycker jag mig med ilska.
Känner jag mig hotad så uttrycker jag det med ilska emot. Mm. Känner du dig hotad då? Jag kände mig väldigt hotad när hon sa att han kommer slå oss. I den inspelningen så hör vi att det är att du säger att du skulle bränna hela huset. Det stämmer, ja. Mm. Vad är ditt syfte med att säga det? För att skrämma tillbaka. Att de måste ut så att vi kan få hämta våra grejer. Vad kommer ni överens om då? Hur ska ni göra? Vi kommer överens om att vi ska åka därifrån. Att hon och hennes nya man då skulle gå ut från lägenheten så att inte det ska bli någon konflikt mellan han och oss. Att vi ska komma tillbaka när hon ringer oss. För då är de inte där. En kort stund senare lämnar Nadja och Lollo lägenheten och börjar promenera längs Långströmsgatan. Garcia och Tjej har väntat ut Nadja och Lollo och kör ett varv runt kvarteret när de plötsligt får syn på dem gåendes på gångbanan. Du säger att du accelererar och du är på gångbanan då. Och hur är hastigheten efter att du har accelererat? Så jag ville bara komma fram till Lollo så fort som möjligt för att jag ville gå ut från bilen och slå på honom. Men när jag såg att han började springa ut mot vägen för att gömma sig bakom en, på sidan av en bil då, som låg i parkeringsfickan, så såg jag att han... Min mamma hade 2-3 meters avstånd från honom, så att det fanns ingen risk att träffa henne. Då vände jag om mig. Och jag ser en bil komma i hög hastighet. Väldigt, väldigt hög hastighet. Var är du någonstans då? Jag var med Nadja. Jag tog Nadja från handen. Då sa jag till Nadja, spring mycket du kan. Bara spring härifrån. Så tog mamma i sista sekund och puttas an och fick hela smällen på sig. Och rädda man. Det ska mannen vara glad för. Och rädda han. Och rädda hans liv. Bli av med sitt egna liv. Det var min mamma. Jag ska vara glad. Min mamma räddade hans liv. Hon blev med sitt snälla liv. Min mamma följde med bilen. För hon blev inte träffad utav fronten så att hon flög över den. Hon följde med bilen. Okay. Slog i huvudet av balken. Varför jag kommer ihåg det så detaljerat är för att jag ser det varje dag framför mig. Såg du vem eller vilka som satt i bilen? Ja. Vilka var det? Garcia och Shaggy. Vem körde bilen? Det var Garcia. Nadja landar cirka 40 meter från kollisionsplatsen och avlider av de omfattande skadorna på kroppen. Skadorna på skallbasen och hjärnan bedömdes ha varit den primära orsaken till att Nadja avlider. Vad är din uppfattning, Lollo? Varför har hänt detta? Varför har hänt detta? Jo, för att jag har tagit Nadja som fru. Strax efter att Garcia kört över Lollo och Nadja med bilen startar han en livesändning på Facebook. Garcia riktar bland annat hot och hat mot Lollos pappa. Detta efter att han tillsammans med Lollo ska ha spridit en intim video på Garcia som hade läckts av misstag. Lollos pappa ska bland annat ha visat upp videon under en live den 17 juli för släkt, vänner och andra romer. Detta gjorde han enligt Garcia själv i syfte för att få honom utesluten från släkt, vänner och bekanta genom den romska gemenskapen. Jag kan inte vila med.
Ni kan ni raja ke ballin kan da mari felestra. Kade ki rasta me andi kur vi kan aven kan yamen da charen. Kade si ka perel perjo la mensa. Kana ki soma vente ke lempe. A kana jur pe ushna va pala tutte a charen sle f***. Me da bule chumul. Ola tu dur baya. Ni kan na kana separa di le felestra pala inadja. Pala inadja pala hela mori bila padu. Na ikanchi. Ni kan la ke ballin ke kfar and the felestra I ball na jake. Balle kvarra. Ahmed är de mackisna veckan att varken kurvila mände. Tassle vi andra grupper sover. När fyra imot ses. Kurva dig. Kade kärjol på att den tja mände. Ta väl er till när jag vill ha korom och lullo. De låg livlösa på gatan efter att jag var klar med dem. Så är det. Roma söner. Låt vem som helst testa sig med oss nu. Så ska de få se vad vi gör. Har du just nyckeln? Kade kirasa me, anda maridei. Kana kurvila maridei, reselva pa marifelestri pito mobila, tum citadila koni borom. Jurko, du kan gå och besöka din son på sjukhuset nu, Avicii Bora. Gå och besök dem på sjukhuset, Jurko. Det står i din luft, f***vän. Jag kommer efter dig också. Vem trodde ni att ni lekte med Romas pojkar, Gege och Shaggy, eller? Vi visar vem det är. Alla som kommer i våran väg får äta upp det som Jurko, som Lulla och Nadja gjorde nyss. Inte lagt i band kvar ända Marie-Felestri. Det kommer att vila. Jag kan ha varit vipalat ut i Jurko och Oslo. Jag har haft dem andra. Jag har väntat med tista mig stå. Jag har väntat med tista mig stå, kan ha. Kan ha vittrada så pratt på Marie egen dig. Kan ha hjälpt i kurvill morsensa. Att hon inte lena att de är samma. Att jag reser Jurko kanske utan att bli video på mandet att vi mår om i pallet. Det är romosvangen. Löf f***a den. Jag mår kaka alla, jag körde över Lullo och Nadja nyss. Ja, det är jag bara. Helt lugnt, det är så. Lullo och Nadja, ni kan söka upp dem på sjukhus. Vi körde rakt över Lullo och Nadja. Så gör vi. Vad tror du om att han lekte? Vi hade varit där det gick och och därefter då, så som vi kan följa, så börjar den här livesändningen som du gör från bilen. Ja. Mm. Hur kommer det sig att du gör en livesändning? Jag hade ilska. Jag hade ilska för att min mamma blev träffad av den bilen. Att min mamma blev skadad. Mm. Ilska mot vem? Mot Jurko, mot Lollo, mot allihopa. Mot allihopa. Men vad är syftet med det? Med den livesändningen? Jag ska vara helt ärlig så vet jag inte vad syftet är med det. Syftet var nog att... jag ville inte blanda mig i från början. Mm. Ändå så höll ni på med mig, ni terroriserade mig. Ni ville att jag ska lägga mig. Kolla nu hur långt det gick så att även min mamma... Idag är hon död. Mm. Då visste inte jag att hon var död. Du säger att du kände ilska för att din mamma hade skadats. Ja. Men i den livesändningen så hör vi att du kallar din mamma för flera gånger. Och det är också riktat mot din mamma. Det var ilska. Men det som du säger att jag sa att det är så vi gör med som skämmer ut oss, det stämmer inte alls. Och det är inte sagt så? Jag har aldrig sagt det ordet. Mm. Vad har du sagt istället då? Vad jag sa där så sa jag det är så när hon är emot oss. Och det var inte riktat mot henne, det var riktat mot Lollo. Och du säger också, vi körde rakt över Lollo och Nadja, så gör vi. Jag sa det utav ilska. Mm. Jag hade gjort bort mig, jag skadade min egen mamma. Mm. Och du säger också, låt vem som helst testa sig mot oss, så får de se vad vi gör. Ja, det var riktat mot Turkos familj. Mot Lollo och Jurkos familj. Mm. Att nu spelar det ingen roll om det blev så att jag skadade min egen mamma, så vad spelar ni för roll för mig? Mm-hmm. Om jag hade velat döda någon så hade jag skjutit dem. Mm. Eller huggit ner dem. Mm. Jag ser det på dig, Garcia, att du ångrar dig för att vad som har hänt med din mamma. Det stämmer. Mm. Jag ångrar ingenting för Lollo. Det gör du inte. Kommer aldrig göra det. Efter påkörningen på Långströmsgatan
parkerar Chagi och Garcia den skadade Mercedesen utanför deras farmor och farfars bostad. De går ut från bilen och filmar skadorna som uppkommit efter påkörningen. De byter bil och börjar köra mot Helsingborg. Garcia vill säga ett sista farväl till sina två små barn då han vet att han kommer att gripas och vara borta en lång tid framöver. Strax efter klockan 21.00 på kvällen grips Garcia och Chagi i Helsingborg av polisen och misstänks för mord på sin egna mamma och försök till mord på Lollo. Enligt kammaråklagare Hedje Kurt skulle det finnas ett hedersmotiv bakom det misstänkta mordet på Nadja, något båda bröderna tillbakavisade. Målsägandena, de inleder en relation. Denna relation accepteras inte av familjen eller släkten och detta leder till en upptrappning av hat och hotelser mot målsägandena. Motivet till gärningen har varit att bevara eller återupprätta familjens, släktens förespegling om heder genom att beröva målsägandena möjligheten att fritt utforma sina liv och göra självständiga val. Brott med hedersmotiv, exempelvis ett hedersmord, är en straffskärpningsgrund som ska beaktas vid bedömningen av straffvärdet. Tingsrättens bedömning är att det inte förelåg något hedersmotiv bakom mordet på Nadja Blom. Garcia tar på sig hela ansvaret över sin mammas död och menar att det aldrig fanns en planering med varken Chagi eller övriga i släkten att Nadja skulle mördas. Tack så mycket. Jag har bara någonting att tillägga innan det. Min lillebror hade ingenting med detta att göra. Det var inte planerat. Han ville inte ens skada den här mannen. Min bror var rädd från den här mannen. Okej. Inga frågor där heller? Det handlar om händelserna. Detta. Det handlar om händelserna. Det är ingen som har sagt till mig att jag ska göra någonting. Och även om någon hade sagt det så hade jag sagt det idag. För det är ingen som är åtalad för det. De kan inte få fängelse för det. Jag gjorde detta på grund av den filmen. Vänd dig till oss, inte till någon annan. Därför. Okej. Bra, tack så mycket. Jag hade inte ljugit om det heller. Nej, att skydda någon. Det hjälper inte att skydda någon. Det har gått så långt som det har gått. Nej, tack. Den 5 maj 2023 avkunnas domen i Göteborgs tingsrätt. Garcia Blom döms för mord på sin mamma Nadja. Försök till mord på Lollo. Olaga hot. Ringa narkotikabrott och rattfylleri. Påföljden bestäms till livstidsfängelse. Garcia ska även betala ett skadestånd på totalt 1 258 kronor till hans övriga syskon, Nadjas mamma, Nadjas syster, varav 254 700 kronor ska betalas till Lollo. Den yngre brodern Chagi frikänns från mordet på sin mamma. Försök till mord på Lollo. 5 fall av olaga hot mot Lollo. Och ringa narkotikabrott. Han döms däremot för 2 fall av olaga hot riktat mot Lollo. Vid ett annat tillfälle. Samt brott mot knivlagen. Påföljden bestäms till ungdomsvård. Garcia överklagade tingsrättens dom. Och yrkar på att hovrätten för Västra Sverige ska ändra tingsrättens dom. Och döma honom för grovt vållande till annans död. Och grov misshandel istället. Kammaråklagare Hedje Kurt överklagade Chagis dom då hon anser att han inte ska gå helt fri från ansvar.